überall. Var då bättre än? Jag hade för mig att det var 67. Men Eva visste att det var 06. Jag hörde 06, jag måste inte säga. Ja, 63. Nej, för Niklas är ju på, men när han kom där vart det så syntes ju att... Ja, han hade 68. Va? Han hade 68. Nej, 69. Och 73-31, 73-31, 0-0. Thank you.
And we have a clear round for Carrie Rather. She finished clear. She began time to be 40.71. Close, 22.05, right in the ballpark. Go. Clear round, the time 41.58, and not fast enough to take over the lead. And so we congratulate. That's good.